allihopa! Nu är jag hemma från Kroatien och tack och lov är det ganska fint här i Sverige också. Inte lika varmt, men det är sol, så att tummen upp för det. Men i denna video tänkte jag göra en haul från Kroatien då. Det är inte några värsta grejer, alltså det är liksom inte alls mycket. Det är bara lite krimskrams typ, för att det är liksom ingen shoppingstad direkt. Men som ni vet, eller som ni kanske inte vet, så har Game of Thrones spelats in där. Så de har så här massa inspelningsplatser och en massa så här affärer med Game of Thrones saker. Så jag kunde inte låta bli att köpa lite. Men jag tycker vi kör igång helt enkelt. Så let's start. Första grejen då, vad ska vi börja med? Vi tar Game of Thrones sist då. Så vi kan börja med en huvudbonad. En keps. Jag har letat länge efter en sån här hiphop-keps typ. Ungefär en sån här Old Bay-keps. Tycker de är så himla snygga. Men vi hittar inte riktigt någon som passar eller sånt där. Så att, men jag hittade den här. Står Croatia på. Lite så hiphop-style ändå, inte riktigt så här bred, men den ser ut så här på, typ så. Croatia, yay! Jag behöver också en ny keps som min är helt så här saltig och den är typ, alltså, kan inte prata. Den är så här, den är typ helt förstörd av saltet och alltså, den är svart, men den är typ vit. Förstår ni? Liksom, ja. Så jag köpte en ny, den här, Croatia. Väldigt ny, tycker den är väldigt fin. Så, yes. Nästa grej då är en ryggsäck. Jag köpte faktiskt en ryggsäck innan jag åkte till Kroatien. Jag köpte den på H&M. Men jag såg denna och blev så kär och bara... Det där är så jag. Och jag vill ha den. Så jag köpte den. Och jag använde den på en gång. Så det var ett ganska bra köp. Tror jag. Den ser ut så här. En ryggsäck då. Med ugglor på. Som ni ser. Jättesöt. Och ni tänker bara. Hur tänkte du nu? En uggloryggsäck. Men alltså jag älskar ugglor. Jag kan inte låta bli. Och jag tyckte den var snygg. Det här är så jag. Så jag köpte den. Tycker den är jättefin. Och den har liksom... Ja, den har ett fack, ett stort fack här då. Där det får plats. Massa saker. Och den har så här små fack här och... en liten fack här. Och så. Men den är jag faktiskt jättenöjd över. Jag använder liksom på en gång. Och... Men jag tycker jag bara är så söt. Glor. I'm so weird. Sen då till Game of Thrones. Jag gick in på en Game of Thrones affär. Jag fick ta en påse. Så Game of Thrones på, obviously. Och när man går in i påsen så får man upp en liten nyckelring som jag köpte. Det är då Daenerys Targaryen, en av mina favoritkaraktärer. Hon är så cool. Så jag tänkte att jag vill ha henne på min nyckelklippa. Det känns som ett bra beslut. Så jag köpte den. Det fanns såhär jättecoola typ shotglas som jag vill ha. Som man kan typ ha i sitt rum och grejer. Alltså typ, som prynan bara. Men de var ganska dyra. Så jag fick bli en nyckelring och så fick det också bli en tröja faktiskt. Det är en svart. Och som ni vet så gillar jag Khaleesi. Och tada! Det står I am Khaleesi, Game of Thrones. Eller Thrones, ja. Och så är det en bild på Khaleesi och så drakar där bakgrunden. Och svart, tycker jag var väldigt ball faktiskt. Och jag skulle kunna ha den till vardags tror jag. Det är typ det jobbet eller någonting sådär. Så den är jag väldigt nöjd med. Jag tycker vi
Blunda. Sådär, så här ser den då ut. Khaleesi. I am Khaleesi. Okej. Okay. Glöm bara det där, glöm bara det. Jag är i alla fall jättenöjd med den här tröjan, tycker den är väldigt cool. Svart är coolt och Khaleesi är cool, så vad mer begär man? Sen då att en annan Game of Thrones grej jag köpte, dock inte på den här Game of Thrones butiken. Jag hittade den faktiskt i en liten så här souvenir affär och den var ganska billig. Så jag bara, I'm gonna buy that. Så, jag köpte den. Det är då en mugg som jag kan dricka te ur och grejer. Den ser ut så här. Det är Jon Snow och så är det den här hans lilla varg där. Så att jag bara, åh, Jon Snow är också min favoritkaraktär. Han är så snygg. Han är så cool och balla och I just love him. Måste jag prata svenska? Jag tror jag är ganska lite van efter kroatien, så ursäkta. Nu ska jag prata svenska. Svenska. I alla fall, den kostade 49 kronas. Vilket är ungefär 50-60 kronor svenska, tror jag. Ja, på ungefär. Men jag tyckte den var ball, jag köpte den och jag älskar den. Man kan dricka te ur en Jon Snow-mugg eller kaffe eller vad som helst. Bara choklad. Sen köpte jag förstås lite godis på flygplatsen i Kroatien. Vänta, ska jag hämta lite. Bra godis. Jag köpte då turkisk peppar, eller så här. Jag älskar lakris, det är starkt men så gott, så jag köpte det. Sen köpte jag även lite M&M's, de här gubbarna. Choklad, jättegott. Fast jag hade egentligen velat ta nötterna, de är typ godare. Men de här var billigare och typ mindre, jag vill inte ha en sån här förpackning. Så jag köpte den här istället. Men det är gott också. Så har vi lite fredagsgodis och grejer. Perfekt. Men jag tror att det var allt för denna hål. Jag ska sätta på min keps. Så, nu är jag riktig kroatier. Eller vänta, ryggsäcken också. Så. Nu ska jag gå och sola och äta. Jag hoppas ni gillar den här hålen och så hörs vi i nästa video. Hejdå!